Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street. Och jag står här med världens just nu näst bästa kroppsbyggare, Branch Warren från USA. How are you doing, Branch? Doing very well. How are you? I'm fine. Congratulations to your second place at the Olympia. Thank you. It was quite a stunning performance by you. Yeah, you know, I just did everything I had to do. You know, I brought up some weak points I needed to bring up. And I trained very hard for the competition. You know, last year I wasn't in the competition. I got injured and I had to have surgery. So I was very motivated to, you know, train. And people asked me, well, was I surprised? I wasn't surprised. You know, I knew going to the show that my physique was at the level that, you know, I could be a serious, you know, contender to win the show. So I was very happy. You know, I wanted to win, so it was a little bittersweet. But, you know, when you're second place can be the worst place to get, you know, because you're so close, but you don't make it. So I'm more motivated than ever to train for next year. But must by far be your best performance physique-wise up to this point. Yes, it was. I was at my heaviest body weight on stage. I was in my best condition. So yes, it was by far my best best package. You looked really chiseled and very full and very almost like exploding. It's best I've seen by far. Yeah, it definitely was. I've been very hard. I've been in the same condition before, but I never had that same fullness. Yeah. So you know, to win at that level, you got to be conditioned. You know, you got to be lean, dry, and full. And I'd always had two of the three, and so I finally brought it all together and had my best package. Yeah. So what's your relation with Dexter Jackson now? When you beat him, I know he was kind of disappointed that he came third. He could have probably have accepted being second after Jay, but coming third after you also, I know that hurt him a bit. You know, Dexter's one of the greatest bodybuilders of all time. You know, I think there's been 12 men to win the Mr. Olympia title, and he's been, you know, fortunate enough to be one of them. So everybody wants to win, you know. And, you know, like I told my wife, I said, I beat Mr. Olympia and I still got second, yeah. You know. So, you know, I'm sure he's disappointed, as anybody would be. But, you know, like I said, he's got a great physique. He's a great competitor, and I'm sure he'll continue to do well. I know. He said something that he really likes you as a person, and if he would lose to someone, he'd rather lose to you than to someone else. You're in Sweden now again for the third time, I think. Second time. So how do you feel coming back to Sweden? It's a great country, you know. We've been here all week, and you know, it's some of the most beautiful women in the world. Don't tell my wife I said that. And but the people are awesome, and we always have a good time here. Yeah. So I'd like to thank Michael from GAS for, you know, bringing me out again and working with a great company here. Great. So what's your plans for the next year, 2010? When I get back to the States next week, I'll begin preparing for the Arnold Classic. Okay. And, you know, I have two goals left in the sport. That's one of them, is to win that competition. So, and we all know what the other one is. So hopefully, God willing, I'll come out on first. Great. Well, what's your opinion about the Ironman that was canceled from the schedule this year? That's kind of disappointing. It's one of, I think, the longest running show behind the Arnold and Olympia, maybe. So, the lighting? Yeah, the lighting's excellent. You know, probably the best in the world. It is. Yeah, so that's kind of disappointing to see that show be canceled. You know, I'm all for more shows and more prize money, anything to help the athletes, you know, so it's kind of a very big surprise to me that they would cancel it. Okay. Thanks a lot, Branch. That boy Biggie, now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top, sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out, I could trip a referee, tell by my attitude that I most definitely from. With OG at a Yankee game. Shit, I made the Yankee hat more famous than a Yankee king. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of niggas walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners where we selling rock. Africa been by the shit. Home on. Wow.
Jag står med senior Godiol. Du är mannen bakom träningslära.se. Ja. Och vad är det? En tränings- och kostblogg? Ja, mer eller mindre. Det skriver om allt möjligt kring träning och hälsa och skador och hela kost. Ja, hela paketet stort sett. Ja, du har ju en medförfattare också. Ja. Lars Neumann. Ja. Och är det så att han ansvarar mer för kostbiten och du för träningen eller? Ja, man ska väl mer säga att jag skriver lite med viktuppgång, viktnedgång och sådana här saker, det kan jag skriva mig om också. Ja. Men han håller ju sig till mikronutrienter och det här, vitaminer och sådana grejer. Men din bakgrund då? Du är sjukgymnast bland annat. Sjukgymnast och civilingenjör. Spelat fotboll mycket själv. Hur kommer civilingenjör? Hur får du in det i hela? Nej, det passar inte så bra. Det var... men va, du är inte här för bloggens räkning, du är här för av en annan anledning. Ja, en gruppen och fitness for fun. När det var en hinderbana och lite kinstipstävlingar, roddtävlingar och sådana saker. Okej, det får allmänheten, vem som helst får testa. Alla får lov att testa. Ja. Vi har en topplista där. Så, men tyvärr, det är många från eliten som kommer dit också. Så sätter rekorden. Sätter rekorden, ja. Ja, men det har varit populärt. Det har varit väldigt populärt, det har varit väldigt mycket folk. Det har varit monton bredvid och klagat på att publiken har gått in på deras monton och rivit grejer och sådär. Ja, men då så det har funkat bra. Ja. Ja, härligt. Jaha, vad är några planer för bloggen framöver då? Kommer vi se några nyheter? Kommer ni ta in några fler skribenter eller vad? Nej, det... vad har ni för planer? Eller kör på bara? Just nu så kör vi bara på. Vi har lite andra grejer, så sidoprojekt som vi håller på med och jobbar med. Eventuellt en bok som kommer senare och så här. Gemensamt du? Ja, gemensamt då. Och sen har jag håller på att byta jobb och lite sådana grejer, så det... den rullar på som vanligt antagligen. Vi får se, det händer nu inte så speciellt. Ja, men härligt. Jaha, men fan, vi får önska lycka till då med bloggen. Tack. Ja, välkomna tillbaka. Här sitter jag med en nybliven nordisk mästare. Zaki Van Hamel. Tack. Hur är läget? Jo, det är bra. Ja. Tack, det är bra. Det är fint. Du, först vann du SM. Precis. Och sen vann du nordiska samma år. Precis. Fantasi eller vad säger man? Nej, det har jag inte ens kunnat drömt om det faktiskt. Det var inte ens planerat. Det låg inte i mitt schema att tävla nordiska. Jag hade tänkt att köra idag Lucia-klassiker istället. Men det blev nordiska. Och det gick ju ganska bra. Ja, det måste man säga. Ja, det var ju roligt faktiskt. Kul att slå norrmännen. Ja, verkligen. Du, jag har stuckit ett hakan och sagt att du är nog vår nästa världsstjärna här tror jag. Ja, jag vet inte om det, men ni kommer att se mig mycket mer i framtiden. Vad har du för internationella planer att göra? Jag har tänkt att köra VM nästa år. Antingen minus 75 eller minus 80. Okej. Okay. Vet du ungefär, är det november igår då? Det brukar gå efter SM, 2-3 veckor emellan. Men du kör SM nästa år också, eller? Jag hade hoppats på att slippa kvalla. Då har man bättre form. Muskelmassan är ju bättre på något sätt. Vi får se. Man vill inte pika oftare man måste. Nej. Okej. Vad har du för förväntningar för fitnessfestivalen igår då? I år, jag har varit precis på scenen. Och så kommer jag gå på scenen en gång till runt klockan 2 idag. Då kan ni komma och se mig mer. Ja, ska vi se. Du kommer vara på den här scenen då? Jo, det var ju roligt. Mycket folk är här. Och den där catwalken här. Precis. Jag har aldrig gått på det tidigare. Okay. Och första gången. Ja. Men det kändes bra. Ja, kul. Jättekul att se dig. Det är samma. Vi ses sen. Tack ska du ha. Foreigners, it ain't fitting, act like they forgot how to end. 8 million stories out there in the naked city, it's a pity half of y'all.